Varmt välkomna tillbaka till Fantasytuben, och det är dags för den här videon där jag går igenom vilka som köps, vilka som säljs, om jag tycker att det är bra eller dåliga transfers. Och det är snart ny deadline på onsdag kväll, så missa inte den. Missa inte heller att gilla att prenumerera, så gilla och prenumerera så är jag tacksam. Så hoppar jag in och fortsätter snacka lite mer fantasy. Och om vi kikar lite så är det en del Djurgårdsspelare som byts ut också, lite Älvsborgsspelare, kanske någon Mjällbyspelare här och var. BP är positiva bland de som byts in, och dessutom Nanasi som verkar inte kunna sluta göra poäng varje match han spelar. Så om vi börjar med att kika lite vilka som byts ut, så är det Bergvall och Gulliksen till exempel här, och jag förstår det här bytet. Tittar vi på hur det ser ut för Djurgården och deras spelschema, så ser vi att det är Malmö nu, och dessutom har ju Bergvall och Gulliksen inte gjort det superbra, inte så bra i alla fall som vi hade förväntat oss. Så jag kan tycka att det är okej det här bytet. Men personligen så sitter jag kvar på Bergvall, för jag tror att det kommer bli en blank för båda mot Malmö. Men jag tror att mot Gais och Västerås så kommer det kunna bli goda chanser till poäng för Bergvall. Så personligen kommer jag sitta kvar på honom, men jag förstår alla er som lättar lite på Djurgårdsspelare. En annan spelare som folk letar på är Engvall. Jag tycker också att han har inte kommit med i spelet. Han är inte lika bra som förra året, så jag tycker att Selkovic är ett mycket bättre alternativ för Värnamo. Så jag förstår absolut om man väljer att gå på Värnamo, inte minst med tanke på att Värnamo har så pass lite XG, alltså de skapar så pass lite chanser, så pass små chanser också. Så förstår absolut om det är så att man lättar lite där. Busanello och Thelin tycker jag gott man kan ha lite is i magen, för visst var det bänk sist, men det innebär ju i princip bara att de kommer spela från start mot Djurgården. Eller ja, Busanello hade bänk, Thelin hade begränsade minuter. Men det innebär ju bara att de kommer få fler minuter när de roterades, och jag tror inte det, men det, vad är det som säger att inte Nanasi får begränsade minuter kommande match? Jag tror väl egentligen att Nanasi kommer att spela hela matchen, men med tanke på att Thelin byts ut så kanske det är Botims tur nästa gång Nanasi kan få begränsade minuter. Så jag skulle fortsatt sitta kvar på de Malmö-spelare jag har, även om det är Djurgårdsmatchen. Men jag kan hålla med att om man har en strategi att man inte ska dra ett frikort efter dubben i elvan, utan dra ett frikort innan dubben i elvan, så kan det vara helt rätt läge att lätta på lite Malmö-spelare. För som ni kan se så är det Djurgården, AIK och Elfsborg, tre stycken tuffa matcher för Malmö. Och ingenting säger att Malmö-spelarna inte kommer vinna de här matcherna. Men ganska mycket talar för att det kommer bli mindre poäng de kommande tre matcherna än det blev de tidigare tre matcherna för Malmö-spelarna. Beidou, han är ju tillbaka i spel. Nu visserligen blev han ju avstängd en match, men nu är han tillbaka, så jag tycker att man kan avvakta lite där. Har man inte sålt honom innan dess så behöver man inte göra det nu, utan han kommer tillbaka. Wikström, här får vi utvärdera och kika, alltså det gäller ju hela, för hela i slutet av matchen var ju hela Mjällbys backlinje borta. De tre mittbackarna och båda ytterbackarna hade ju försvunnit, så en riktig röra där och se vad det blir, men avvakta för mer information. Men jag förstår att om du måste spela Wikström så till exempel, så förstår jag att du behöver göra ett byte där. Men 4,7 miljoners Wikström, det behöver inte vara fel att avvakta lite. Och om du har möjlighet att spela en annan spelare i en okej match, så kan du göra det, för Wikström kommer säkert komma tillbaka snart. Men som sagt, vänta för mer information. Saletos byter också ut, och det kan jag förstå. Han är inte involverad i anfallet alls. 8 miljoner eller 7,8 som har gått ner till nu är alldeles för dyrt för honom. Botheim hade jag suttit kvar på personligen om jag hade haft honom. Kalisir är utanför startelvan, så behöver du göra ett byte där, annars kan du bara bänka honom. Men jag förstår att om du behöver ha en spelande mittback, så är Kalisir, som vi sa precis innan säsongen började, inget bra alternativ där. Skräb tycker jag också är okej att byta ut. Persson, vi får ju startelvan nu, så vi vet ju om han startar eller inte om han är tillbaka. Men jag förstår, Persson har inte gjort någonting nämnvärt de första omgångarna, så också ett byte jag kan hålla med om, relatera till och förstå. Johan Larsson för Elfsborg. Jag tycker att det är lite tidigt att byta ut Elfsborgsspelare. Jag tycker att du gott kan ge Johan Larsson Norrköping och Sirius borta respektive hemma också innan du byter ut honom. Och Lidsholm, jag tror inte att han kommer bli utbytt så här tidigt, men nu blir man ju lite orolig med tanke på att han blev det omgången som var. Kikar vi istället på vilka spelare som kommer in här, så ser vi att Fritz som byts in, han får ordentligt med bonus också matchen som var där. Lite synd på det gula kortet bara, men han verkar ju vara den mest prisvärda 5,0 mittfältaren, eller 5,3 som han har gått upp till nu, så jag förstår det. Fina matcher, eller okej matcher allmänt. Sirius, Göteborg, Mjällby, Värnamo. Helt okej att spela Fritz i alla de matcherna. Nanasi förstår jag också, han har gjort poäng hela säsongen varje match han har spelat, så det är ju bara att hoppa på det tåget om det som man har den möjligheten. Men
Är det läge nu att hoppa på Malmö? Skulle jag välja mellan till exempel att hoppa på Besara eller hoppa på Nanasi, så skulle jag 100% hoppa på Besara, som jag ser att några av er har gjort här redan. Men det är nästan dubbelt så många som är på Nanasi. Men du kan inte få de poängen. De poängen som Nanasi har tjänat in hittills kommer du inte få. Däremot kan du få de poängen som finns i matcherna framöver. Och där möter Malmö Djurgården, AIK och Elfsborg. Och i ett val mellan Nanasi med det schemat och en Besara mot Halmstad, BK, Västerås och Värnamo. Ja, 100% Besara. Och han skulle kunna gjort ett mål, han skulle kunna ha två mål och han skulle kunna ha fått den assisten också om det inte hade varit en liten touch där i slutet. Så jag tycker jag sitter fint på Besara även om han blankade ut i slut i omgången som var. Selković. Jag tycker att det är fel läge att byta in Selković nu när de spelar borta mot AIK. Riktigt tuff match, jag tror att han kommer blanka där. Halmstad, BK, Hammarby. Lite lättare matcher även om Hammarby har shapat upp sitt försvar lite. Men ska du hoppa på Selkovic skulle du göra det nästa omgång, inte den här omgången. Christensen, sitter du inte redan som jag med en BP-försvarare? Jag har ju Hägge. Så kan du gott haka på Christensen, men räkna inte med mål varje omgång. Men räkna med att han är ett offensivt hot, för han kommer mer långt fram och spelar ibland som en anfallare på vingen där framme. Bishisari, många går på honom, han har gjort det riktigt bra, rädda straffar och så vidare. Det är ju en fjäder i hatten, men vad förväntar du dig att Bishisari och Göteborg kommer klara att hålla nollan mot Häcken, BP, Gais och Malmö FF de kommande fyra? Tror du på noll av de matcherna kan du byta in honom, annars spela en annan keeper. Det skulle jag ha gjort. Vasic har också kommit med, gjorde en assist hittills, men fortfarande, trots statistiken så tycker jag fortfarande att det är just den här slutkvaliteten när han gör det sista målet som saknas, så jag skulle nog inte byta in Vastic här även med det fina schemat. En som jag däremot kan tänka mig byta in är Gustafsson, 7,5 miljoner, lite dyrare, men det är klart han är på bonus, han är på fasta situationer och två mål i rad. Ja. Kanske är han ett tydligare offensivt hot, men räkna inte med två mål de kommande matcherna, men räkna med att han kommer spela från start, räkna med att han kommer vara hjärtat i det här laget och räkna med att det kommer bli bonus. Och bonus och hjärta i laget, i alla fall i offensiven, det får vi väl säga att Besara och Modesto, de kommande två, är också. Och jag kan gilla de båda bytena. AIK i Värnamo, sen är det ju Malmö FF, så lite tuffare sen. Men Modesto, ett bra alternativ att sitta på. Och mycket av de här bytena, om de är bra eller dåliga, det beror ju också på vad du har för strategi. För har du min strategi som jag har just nu, att spara frikortet till efter dubben, då behöver du ju fundera lite nu också på vilka dubbelspelare du vill ha för att inte behöva gå för mycket minus för att få det laget med så mycket dubbelspelare du bara kan i omgång 11. Är det så att du drar frikortet innan dubben, då är det bara att gå på Göteborg som verkar heta, Santos som verkar heta, Modesto som verkar heta. Ja, de som är heta helt enkelt. Cornelius tycker jag är den bästa Malmöbacken, så jag förstår det bytet. Jag kan gilla det bytet även om jag aldrig skulle byta in Cornelius just nu inför Djurgården, AIK och Elfsborg. Så jag skulle haft lite is i magen och jag siktar på att ta in Cornelius i omgång 8 eller omgång 9 istället inför dubbeln. Inossa, Häcken har bra schema, Göteborg, Norrköping, Sirius, Kalmar. Jag tror att det kommer bli en del poäng och framförallt i det öppna spelet är ju Inossa otroligt bra. Riktigt mycket med nyckelpass och bonus i matchen som var. Jag tror väl kanske att han kanske inte kommer få lika mycket nyckelpass nu borta mot Göteborg. Men det kommer nog finnas ytor i alla fall och Inossa är ett jättebra alternativ framåt. Salek har ju kallnat lite, men man fortsätter byta in honom. Men han kommer säkert göra mål mot BP, han kommer säkert blanka mot Elfsborg, sen kommer han säkert göra mål mot BK Häcken. Så om det räcker för dig så tycker jag att Salek är ett bra alternativ. Likaså Santos som vi har nämnt, Paulus Abraham. Blandar och ger lite skulle jag säga, det är ingen spelare som jag känner mig helt säker på. Och Stroud fortsätter bytas in, vi får väl se lite om vi får rapporter om han är fit for fight eller inte. Men absolut ett bra alternativ och någon som jag tror många av oss funderar över inför Double Game Week 11. Så det var en lite kortare video med de som köps och de som säljs. Kan du tänka dig hjälpa till och få kanalen att nå 2000 prenumeranter innan sommaren uppehållet, så får du gärna prenumerera. Om du redan gör det så är det bara att gilla. Om du inte gör det så ska du veta att fantasy är inte meningen med livet.